Nu ska jag beföra spår från en CD-skiva och startar Windows Media Player. Jag går till Options för att försäkra mig om att vi har valt MP3-format. Efter det här sätter jag in skivan och alla spår visas i en lista. Genom att klicka på översta rutan får jag bort alla val. Därefter kan jag klicka de spår jag vill ha och sen trycker jag på RIP CD. Här på videon ser det ut att gå snabbare än vad det går i verkligheten. När det är klart, gå till Music och sök upp skivan. Och den finns här. Jag kan lyssna för att försäkra mig om att det är rätt. Och sen väljer jag Open File Location. Och då tas fönstret fram där dessa MP3-filer finns. Det är klokt att namnge den på ett annat sätt. Utan mellanslag och utan O, Ä, Ö. Då jag har namngivit den på nytt så kan jag för enkelhetens skull flytta dem till desktopen. Där hittar jag dem enklast. Jag går till Online Video Converter och väljer den fil som jag vill konvertera. Nu ska jag välja vilket format. Det här var en ljudfil, så jag väljer OGG. Då konverteringen är klar, trycker jag på Download. Och den här filen är klar att användas i Abitti-systemet. Jag kan ännu kolla med att högerklicka att det faktiskt är en OGG-fil.